Klienten hör av sig. Det är en kund som har typ sett mitt verk på Instagram eller så här, jag har blivit rekommenderad till den personen av någon. Eh, och de hör av sig och bara ah, “Ja men tja, vi ska gå på turné. Det är fem turnéstopp och vi vill ha dig som fotograf och vi vill också ha video och vi vill också ha det här liksom.” Då bara “Okej, okay, men då är det kundens önskemål”. Så kollar man vad kunden önskar. Vad kommer de sakerna kosta? Vad tar jag för ehm, mitt jobb, hur mycket behöver vi i budget för att hyra diverse saker, kameror, objektiv, vad som helst, liksom, köpa hårdiskar. Och sen så gör man liksom en offert och bara men så här tänker jag det kommer kosta, vill ni har filmare också? Du vet då jobbar jag helst så att jag fokuserar på video eller, eller, eller foto. Så, så tar jag med mig en, en till person som fokuserar på det andra. Så mm. säger att jag fotar och den andra personen filmar liksom. Då är det en, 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 ytterligare en kostnad. Så lönen för den personen och det jobbet. Vill vi ha drönare, det är också en kostnad. Förstår du vad jag menar? Det är lite mm. så. Så kommer man tillbaka till, med en offert liksom och de bara, men det här blir bra eller det blir inte bra. Diskuterar man där. Och sen så uh, utför man jobbet helt enkelt utifrån det. När jag jobbade på skidbolaget förut, mm. då kände jag mig, jag tror begränsade fel ord för att jag känner alltid att när jag skapar någonting, jag vill inte få igenom min vision i det hela för att som jag sa, jag vill göra varje projekt kul för mm. mig själv. Det kanske är lite egoistiskt men det är då det blir nice, fattar mm. du? Det är då jag brinner för det. Och jag märker ju att när jag är glad då är alla andra, alla andra glada också. Förstår du? Så jag försöker alltid få igenom mina visioner oavsett vilka önskemål det finns eller inte. Men samtidigt så har jag jättemycket respekt för eh, kundens önskemål. Det, mm. det är de det handlar om. Förstår du? Så om de vill ha det på ett sätt och är låsta med det, då är det så. Förstår mm. du? Och sen när det kommer till att vara involverad i hela processen, man är ju lite av ett control freak. Liksom. För det är viktigt för mig att hålla koll på alla delar. Och det är för att jag litar på mig själv. Och jag litar på mitt omdöme. Jag litar ju på att alla i projektet ska ha lika mycket koll som mig. Men jag vet av erfarenhet att det inte alltid är så. Du vet, någon kan vara trött eller du vet det kan vara mänsklig faktor bara någon glömmer bort någonting så här, som är deras uppgift. Och då gillar jag att hålla koll på liksom alltid safea och böka upp typ. Så Låt oss säga att någon hör av sig och bara, du behöver bara filma. Men då pratar jag jättegärna med om ja management, med artisten i fråga. Jag pratar jättegärna med regissören eller producenten och bara men vad är tanken kring allt det här? Eller liksom, Vad önskar ni kring det här? Kan vi göra så här istället? Eller vart ska mm. det här vara? Förstår du vad jag menar? Mm. Men oftast nu när, jag, nu när jag driver eget liksom och när en kund hör av sig då är det oftast projekt där de behöver hjälp med helheten. Så Det är jättesällan någon hör av sig och bara “kan du bara filma?” typ? mm. och sen och sen skicka över material. Mm. Mm. Det är rätt sällan. Så när, när någon hör av sig är det ju oftast för hej, vi behöver hjälp med att typ, sätta ihop en Youtube-kanal. Då är det så här, okej, okay, vi ska höra av oss till personer som är loggor. Vi ska höra av oss till någon som klipper det. Vi ska höra av oss till ja, men, någon som filmar det kanske. Förstår du? Mm. Så jag gillar att vara inblandad i alla delar av processen.